och jag och Kron försökte bilda rockabilly, va? Vilket inte gick så bra. Nej, det gick inte alls. Vi hittade en kille, en raggare, som spelade ståbas. Och han vart skitentusiastisk då, liksom. Ja, fan, häftigt liksom. Och han var så jävla duktig, så det gick åt skogen. Han fick liksom börja lära oss att spela. Då skulle Kron spela gitarr och jag spela gitarr och sjunga då. Men han fick liksom i stort börja lära oss att spela gitarr då. Så vi la ner det här projektet. Det känns bra det här och... Ja, härligt, underbart. Ja, det som är roligt med turné är att man lär känna varandra mycket, mycket mer intensivare, om man säger. Även då crewet som reser med och allt folk man träffar på vägen. Så det är ju jäkligt kul. Man märker att... Ja, man trodde aldrig att det var så här roligt när man, innan man hade varit ut på vägen då. Så det, ja, det är att man lär träffa mycket, mycket roligt folk ute.